Nu mina damer och herrar, det är dags för tjuvlyssna på bidraget. Tone Sekelius, hon börjar hela Melodifestivalen 2023. Men det låter en riff of my show. Let's go! Okej, hela tempo på den musiken. Ja, jag kan föreställa mig typ en stor scen med lite flammande någonting. Något liknande, det känns som det är scenen alltså. Det här var väldigt poppig såklart och danslång nästan i den här stilen, så att ja, väldigt intressant låt från Tone. Hon har varit en fantastisk artist och hon var med förra året som sagt, och det var, jag tyckte det var en bra låt, så att det här är en ganska bra start på med det försvarens låt, så att ja, vi får se när man lyssnar på det här hela bidraget såklart. Jag och Marcus kommer titta på det såklart och reagera på allt, så att ja, men det är fall det, så att jag tyckte det lät jättebra, så jag gillar tempot framförallt och sen temat på det hela, för det känns som en dansmusik med lite flammande såklart känslor nästan såhär. Yes.